Ur mål. Och några av målen naturligtvis viktigare än andra, som när Simon Helg mycket vackert gav Sundsvall ledningen med 1-0 efter en knapp halvtimme. Och plötsligt tändes ett visst hopp för hemmalaget. Som snabbt släcktes när Gudjon Baldvinsson fälldes i straffområdet och landsmannen från Island, Kristin Steindorsson, slog säkert in straffen. Sundsvall var nu tvingat att göra ytterligare 4 mål. Visserligen höll sig Fredrik Holster framme strax före paus och gav Sundsvall ledningen igen. Var det inte 7 mål? Här kom det ju ett mål som helst inte skulle komma då för Giffarnas del. Lite knäcken på dem. Slarvigt 2 gånger om försvarsmässigt från Giffarna. Ja, man måste framåt, men här ser vi också var Halmstad har haft som styrka. De 2 forwards, det är Boman som tar emot och vänder upp och skickar fram den till en djupläsgiftig Baldvinsson som avgör matchen egentligen där. Får ta rätt mycket stryk också fick vi se. Här är ju 3-2 målet från Skulason. Och där kom ni då, han jublar ju inte riktigt här. Han tror inte på att det här ska funka. Sen kommer det 3 fingrar upp från Åkerby. Det är 3 mål kvar, det kan gå. Och så tappar man ju igen sen. Ja, man gör det, och man gör det på ett riktigt klantigt sätt det här. Så här får man ju absolut inte bjuda på när man måste ta varenda chans man har. Ja, slarvigt av Giffarna i det här läget. Den är Robert Lundström, högerbacken, som slarvar. På något sätt kändes ju att det skulle bli kanske lite dramatiken då. Ja. Men man måste ju också chansa framåt. Och så blir det ytterligare ett mål för Giffarna Sundsvall som tog in Padibba bland annat och gjorde försök att åstadkomma någonting. Och här kommer målet från Simon Hell. Där bryter det stora jublet ut också, för där går slutsignalen ifrån Martin Hansson. Halmstad är tillbaka och som sagt, det går inte att peka på ett par specifika nyckelspelare, för de är det allihopa, ja. Även de som har suttit på bänken mesta delen av säsongen. Ja, det där sammanfattar det väldigt bra. Det är gruppen som har varit extremt stark. Man har också lyckats hålla den intakt med skador och avstängningar har man klarat sig ifrån i stora drag. Och känns som att de har pushat varandra, hjälpt varandra. Och även när det gick tungt så har man stöttat och sett till att de får vara med om den här glädjen nu istället. Gruppen har Jens Gustafsson. Jag tycker det är hans stora bragd att få ihop ett så starkt lag, en sån stark grupp. Vi ska prata väldigt mycket mer naturligtvis om vinnarna här, Halmstad, under fortsättningen. Men kort Sundsvall, vad är det som saknas i det här? Att vi ska bygga Halmstad som man gjorde tidigare, och där man ju faktiskt för att vara en så klubb från en lite mindre stad har haft så mycket framgångar, så är det ju häftigt att se att de kan fira så. Rätt sköna bilder alltså. Ja, de kan...